Till och med vår religion är så vacker med det här med broderskap att till och med den uppmuntrar dig att när du ser en muslim att du ska hälsa på han, eller hur? Måste, måste du känna han? Nej! Tänk dig vilken religion vi har, hälsa på han även om du inte känner han! Och plocka hur mycket poäng på Salam alaikum? 10! Wa rahmatullah 20 och barakat och 30 poäng! På en gång! Assalamu alaikum, och, du har tagit 30 poäng. och när du ser alltså Hassanat, och när du ser Salam alaikum till en person automatiskt, han blir lite glad! När du träffar en person du inte kanske känner Salam "Assalamu det de skapar en form av kärlek mellan er. Och därför profeten wassalam, var mån om att ofta säga till folk Sprid Salam mellan er.